Hej vloggen, jag hoppas att ni mår bra. Kvartal 3-rapport som släpptes i morse fick jättebra bemötande. Vi är mycket glada och stolta att våra investerare förstår vår verksamhet. Det var många frågor under dagen. En av investerare frågade via Twitter att vi glömde helt enkelt skriva om SA033. Det är sant. SA033 kommer att bli absolut största produkt i Double Bond Pharmaceutical, en av våra två frontline-produkter. Vi förnyade det under kvartal 3, orphan drug status för SA033. Många frågor angående utlicenseringsarbete med SI053. Som jag skrivit, att utlicensera med vilket pris som helst SI053, det är inget vårt huvudmål. Därför vi fortsätter diskutera helt enkelt med potentiella samarbetspartner för att få mycket bättre villkor jämfört med de som vi har fått hittills. Ja, som vanligt, om ni har andra frågor, välkomna, smsa eller maila till mig. Vi hörs senare. Trevlig kväll, hej då.